first and then the three center sealable engines. Before we're separated, all of that exhaust gets plumed out the side of the hot stage, and then the ship will separate itself. The ship will be on its own power. On its way to space, so that should be coming up. Okay, just låt oss inte se. Okay, vi är go. Oh my god. Right now, still looking in like 32 out of 33. Du ser de har förlorat en motor. Här ser man alla motorer. Oh jävlar, det är så många motorer. Det är väldigt många motorer. Och nu kommer vi förmodligen se. Nu är det bara att det funkar koll. Nu nu ska de separera här. Så andra steget och första steget är stage separation confirmed. Let's go! Det är skit, du ska ringa min plan nu då. Eller hur funkar det med knopparna? Nu har stegen separerat. Så nu har, den här är på väg tillbaka till jorden nu. Och så den här är på väg till rymden. Kate, we got a booster on the way back to the Gulf and a ship on the way to space. De ska inte landa här, men om de lyckas liksom så här bromsa in inför vattnet, som om de skulle landa den, Så det är någonting de aldrig har lyckats med förut. Så du ser man, alla motorer på rymdskeppet funkar i alla fall. Och så är alla motorer på boostern avstängda just nu. Men de förhoppningsvis lyckas de tända när den närmar sig marken så att den kan bromsa in. These views have been looking incredible. Men nu tänker jag följa här. Super heavy. Jag vet inte om de kommer göra två inbromsningar eller en inbromsning med den här. Ibland väljer de att göra två inbromsningar för att bromsa in den innan atmosfären en bit så att den inte brinner upp i atmosfären. Men ibland lyckas de med att bara bromsa in den inför landningen. Landing burn, okej. Okay. Så de kommer bara bromsa in en gång. Forward portion of the booster. This is basically on top of the super heavy booster. I guess. Where we have jettisoned that hot station. Now you can see this incredible view of Earth as it's making its way back down to the Gulf of Mexico. Det är liksom nästan en kilometer i sekunden. Right now, the booster is using the four hypersonic grid fins to guide itself through atmospheric re-entry. Yeah. Då går det ju sjukt fort, ja, men det ser man ju på mätaren också. Men ja. And we are expecting that landing burn here. Kom igen. I tiden borde de börja gasa, eller? Den går ju i och för sig långsammare och långsammare i hastigheten. Ja, för den bromsas in av luftmotståndet nu. Men kom igen. Man ser molnen. Ser du snabbt molnen kommer ner mot den? Kom igen nu. Kom igen. What the fuck? We have splashdown! Oh my fucking god! Ja, och nu välter den jag förstås, men... Oh my god! Det där var helt insane! De lyckades landa första steget. Ship has entered terminal guide. As we mentioned before, today's test flight is not a flight, but rather one that demonstrates the Starship's orbital capability. Den här hänger kvar. Det här är som en jävla ihop svetsad bit liksom. Ja. Så nu har de just stängt av den. Ja, nu förr bara de tre i mitten. Ja. What an incredible orbit insertion. Oh, there's great news there. The call out. Oj, oj, oj. Och nu händer egentligen ingenting på en halvtimme typ. Once again from Starship. Right there. And like that's what a ship is experiencing as it goes in one of those forward flaps. Ut än vad det so tidigare as we get through we start to build up density. De är mycket mer stabila. De är mycket mer those stabil. This view is going to move around as the flap does. Men Axel, nu ser vi plasma formas runt Starship. Så om du vill se någonting så är det nu. View on your screen again, high def brought to us by Starlink. We can see the plasma beginning to build as the ship is getting closer to.
Nu ska du se här. De är på väg in i atmosfären nu. Så man ser så här att det glöder med plasma runt omkring Starship. We're hoping to duplicate that. And we are expecting re-entry to begin here in just about a minute. Re-entry. An awesome view that we have here. Den är så mycket mer stabil nu än vad den var förra gången. Ja. Det här ser jättebra ut. Oh my god. It's working with the atmosphere. Just pausing to just take in this incredible new and different view that we're seeing. Okay, Jesse, we're starting to see as the atmosphere gets denser, you're starting to see a few more particles make an appearance in the plasma there. You can see you're looking down at the aft end of the ship in the top left. And Starship will eventually. Yeah. På väg in i atmosfären. Så det här ljusa du ser, det är liksom luft som trycks ihop så att det blir så varmt att det börjar glöda. Ja, så kan man säga. Det är som att den här är en fallande stjärna, du vet. Vad heter det? Shooting star, liksom. Det är det som händer nu, fast istället för en sten så är det ett rymdskepp som kommer in i atmosfären. So again, what we're really looking at here is the performance of the heat shield of the flaps, of the seals and the flaps. So jävla insane. And look like we're still on a good trajectory. If you're seeing little camera moves, that's the flap moving as it continues to maintain the attitude of the vehicle as it re-enters. Det är riktigt jävla hårt med flammor här. Man ser det här också på. Yeah. And I mean, not just camera views, but we've got sensors inside the ship. We've got those sensors down. Ja, de har rätt sida ner. Så det är, ja, men visst, det är vinden liksom. And if you keep an eye on our speed, the speed is dropping. We're hitting the thicker part of the atmosphere now. The speed's going to start dropping precipitously. We're going to start getting to transonic pretty soon. Jävlar vad det brinner. We'll get into subsonic where we're moving less than the speed of sound. But wow, what a light show so far. Det verkar så. We're strategically putting some cameras around the vehicle to just look at the different areas. Oh yeah. Så du lossnar. Nothing to worry. Nej. Looks like we got the flap starting to come apart a little. Ja, det där. Om den klarar det här så är det helt sjukt. Det där ser ut som att hela den här vingen kommer ju lossna. What a show it has been. It's been like watching Interstellar or something. This is wild to see this, but the ship is still coming down, which is incredible to see. How far can it go? That is the question. Oh, keep your eye on the altitude in the bottom right-hand corner. We're at 54 kilometers right now. Holy. Now, ultimately, the data is the payload today. We've been saying it multiple times. Our teams are sitting, reviewing this data live, learning how much debris is coming off of this flap right now. The fact that we've got it is good news. And I may have jinxed it. I apologize. Look at that. It's back. We are still going. And the team's here. Alltså vad som än händer nu, alltså de har gjort så jävla mycket bättre på detta, på den här flygningen än förra, men alltså vad vi än får nu är en riktigt grym bonus. Det är svårt att se på den här skärmen, men we're about to go under 1000 kilometers per hour. Yeah. Starship is at 20 kilometers altitude. Kom igen. Now keep in mind that even though subsonic, they're telling us it's traveling below the speed of sound. That movement means the flaps are actuating. I think we can see something. Kom igen. Okay, the next milestone will be initiation of the flip maneuver and landing burn. Alltså nu jävlar. Nu jävlar. Keep an eye on the bottom right corner of your screen. Vad fan händer? Jag fattar inte att vi lever än alltså. 5 kilometer över marken. Vi ser typ vad som händer. So that the ship flips itself back up vertical and hopefully lands in a vertical position. Alltså nu ska vi se om motorerna går igång. Men det of that flap still maneuvering. Starship is passing through 5 kilometers altitude. Kom igen. Come on.
Starship is at 2 kilometers altitude. Turn off. Vi kände det lilla märket. Ja, det kommer fan inte gå det här. Ingen motor är igång. Men det beror på om man brinner in då, eller? Ja. Kom igen! Kom igen! Vad fan händer? Nu är vi sjukt lite ner. Alltså, what the fuck? Alltså, så jävla krassligt, men så jävla coolt. Vad är helvete? Vad är helvete? Alltså, det kändes som att det här fixar de inte. Alltså, hanging on var ju thread hela jävla vägen. What the fuck? I mean, we made it through re-entry. Alltså, and then it's first ever landing bird. Alltså, bortsett från att vara lite nervös. Så... Alltså, from South Texas to the other side of the Earth. Man såg ju hur de här värmesköldarna smälte bort, liksom. Ja, jo. Det såg inte day, optimalt guys, ut, men det var på något jävla magiskt sätt lyckades skeppet överleva. Tillräckligt för att tända sina motorer. Det var tydligt, liksom. Mm. Analysis said it could do it. We weren't sure if it was going to be able to happen, but Starlink powered through, and we were able to get signal. Oh my god! Started getting some debris on the cameras and everything. Fy fan vad sjukt. Ja, det där var coolt. Ja. Det kan ha varit den mest chockerande SpaceX-streamen hittills, alltså. Är det så? Ja.